Och då säger jag hej och välkommen till Jakob Paljak, operativ chef på Emilshus. Tack så jättemycket. Du, ni ska göra en ny rekrytering till Emilshus. Det är inte den första. Ni har flera rekryteringar som ni har gjort på sistone för att ni växer. Just nu söker ni en teknisk förvaltare och du ska få berätta mer om den här tjänsten. Men till att börja med, Emilshus, om man inte känner till er, vilka är ni? Men vi är ett småländskt fastighetsbolag. Vi grundades 2018 i Vetlanda och vi fokuserar på kommersiella fastigheter. Och då är det framförallt lättindustrifastigheter, tätt följt av dagligvaruhandel, extern handel och proffshandel. Mm. Vi har huvudkontor i Växjö och också förvaltningskontor i Vetlanda och Jönköping. Och ungefär 25 anställda då, utspridda på de här tre kontoren. Fastighetsbeståndet är 124 fastigheter. Fastighetsvärde 7 miljarder ungefär. Vi har målsättning att växa till 10 till slutet av 2024. Och vi börsnoterades i juni tidigare år. Så vi är på Nasdaq Stockholms huvudlista idag. Mm. Det har gått ganska fort det här från starten 2018 till 7 miljarder idag. Ja, men det kan man lugnt säga. Och ja, det är inte helt enkelt att hitta ett fastighetsbestånd på 7 miljarder och samla ihop det på 3,5 år. Ja. Du, hur länge har du varit inne på Emilshus? Jag började för bara 2 månader sedan. Mm. Men har följt bolaget på sidlinjen och faktiskt gjort en affär med bolaget tidigare. Jag sålde en fastighet på ett bolag som jag var på förut. Ja, kul, för då är ju du, då har ju du kommit in i företaget med nya ögon. Du får berätta, vad var det som fick dig att söka ett Emilshus? Men det, jag känner ju då bolaget sedan tidigare genom den affären vi gjorde. Och det är ju ett roligt gäng. Först och främst. Sen så är det ju, det är en rolig nisch, en intressant geografi nere i Småland. Det finns mycket intressanta affärer att göra och det är framförallt ett tillväxtbolag och det är det jag drivs av. Så att, full fart, det är så jag klarar. Ja, lite svettig om dagarna, är det så? Ja, kan bli. Ja, kan bli, ja. Du sitter i Stockholm annars, det hör man på dig. Ja, det är bra. Ja. Vi är egentligen bara 3 personer som sitter här uppe i Stockholm och jag är nere i både Vetlanda och Växjökontoret nästan på veckovis basis. Och Jönköpingskontoret, det håller vi precis på att sätta upp. Så det kommer väl vara på plats vid årsskiftet. Mm. Vi har personal, men vi har ingen lokal just nu. Och när kontoret är på plats, då tänker jag mig att den här tekniska förvaltaren kommer få en ganska viktig roll på det här kontoret. Verkligen. Mm. Och det finns ju mycket att göra när man är tekniskt ansvarig för ett så stort bestånd som man ändå kommer att ansvara för i Jönköpingsregionen. Mm. Hur stort är beståndet? Totala beståndet är 7 miljarder och i den här rollen kommer man väl täcka ungefär en tredjedel av det. Och det är ju allt från norr om Jönköping i form av Linköping och Norrköping och sen ner mot Värnamo. Så att, man kan ju förvänta sig lite resande på daglig basis. Men inga övernattningar eller så. Men det är lite spridda skurar. Mm. Och det är också lite olika fastigheter. Det är lite lättindustri, det är lite dagligvaruhandel, det är lite extern handel. Och vad är det man gör då som teknisk förvaltare? Ja, i grund och botten så har man ju helhetsansvaret för fastighetstekniska frågor i beståndet. Och man kan ta ett steg tillbaka egentligen och berätta hur vi är organiserade. Och då är det ju så att man har en affärsansvarig förvaltare som är budgetansvarig och resultatansvarig. Och den personen är ju mycket ute och träffar hyresgästerna och diskuterar nya hyresavtal, hyr ut vakanser och se till att man levererar på sista raden. Och till hjälp då så har man den tekniska förvaltaren som hjälper till att hålla kostnaderna i schack och se till att våra fastigheter står och går som de ska så att våra hyresgäster trivs och så att de vill fortsätta vara hyresgäster hos Emilshus långsiktigt. Mm. Det fastighetsbestånd ni har idag, är det framförallt det som ni har och förvaltar eller bygger ni även nya fastigheter? Vi bygger ut och bygger om men har inte historiskt sett gjort så många nyproducerade byggnader. Nu är kanske inte marknadsläget rätt för att arbeta med en sån strategi, men i framtiden så kommer vi garanterat krydda upp vår portfölj med projektfastigheter och då nybyggnation.
Men idag så är det lite paus på den fronten skulle jag säga. Du, ser ni er fortfarande som en utmanare i branschen med tanke på att ni är ganska nya ändå? Jag menar, 7 miljarder kan ju låta mycket, men ja, i fastighetsbranschen så är det ju inte så stort fastighetsvärde om man jämför med de stora drakarna i Sverige. Så att på så sätt kanske man kan säga att vi är en uppstickare. Det vi har är ju att vi har en intressant position i just Småland, där vi har ett väldigt stort kontaktnät, vilket gör att vi hittar affärer som många andra fastighetsägare som inte är lika lokala gör. Och där kan man väl säga att vi kanske på något sätt är en uppstickare. Mm. I rollen som teknisk förvaltare, vad är det för egenskaper som är viktiga då? Man ska ju ta ett helhetsansvar som sagt, och då behöver man ju både vara ansvarstagande och drivande. Jag ser ju framför mig att en person som kommer in har ju några års erfarenhet av teknisk förvaltning och kan kliva in från dag ett och vara hyfsat självgående. Så det är ju viktigt. Sen ska man ju vara van vid den sociala kontakten, för man träffar ju både hyresgäster till stor del och man träffar olika typer av underentreprenörer som man jobbar tätt med. Mm. Men är det här framförallt ett självständigt arbete? Det är till mångt och mycket ett självständigt arbete, för man har ju ett stort ansvar. Sen så jobbar man ju nära sin affärsansvariga förvaltare och dessutom då med den externa driftentreprenörsorganisationen som vi har handlat upp då. Och det är ju så att den tekniska förvaltaren är ju, man kan säga att de har ett mer långsiktigt och strategiskt ansvar, och den externa driftentreprenören är ute i fastigheterna mer på en daglig basis. Så att den tekniska förvaltaren ska ju se till att de myndighetskrav är uppfyllda, att vi har de bästa driftentreprenörerna i regionen till marknadsmässiga priser. Och men sen då ha en daglig kontakt med driftentreprenören för att se till, ja, men är det några större reparationsåtgärder som måste beslutas om? Är det några underhållsprojekt som vi måste gå igång med? Så att det är ja, ett rätt stort eget ansvar, det får jag säga. Och om jag förstår det rätt, man kommer inte vara den som är ute och byter glödlampor, så att säga? Nej, det är någon annan som gör. Kanske om man är ute i fastigheten och har en glödlampa med sig så kan man ju passa på att byta det. Om det behövs. Tips till dig som söker det här jobbet nu, ha alltid med dig en glödlampa. Precis. Ja. Du, vad skulle du säga är roligast med den här tjänsten? Jag tror att det roligaste är att vi köper ju befintliga fastigheter och det finns mycket att göra i dem. Och framförallt då med avseende på energioptimering, vilket är en väldigt viktig del av den här rollen. Att kunna titta på våra fastigheter, titta på förbrukningen. Var finns det uppsidor där vi kan minska förbrukningen och på så sätt också minska våra kostnader? Vilket gör att vi får högre driftnetton och högre fastighetsvärden. Det här har väl blivit en jätteviktig fråga, tänker jag, för alla företag. Verkligen. Och vi jobbar ju mycket med hållbarhet och det blir bara viktigare för varje dag som går. Så att vi mäts ju upp på olika typer av hållbarhetsmål och där är ju en av dem hur mycket el- och värmeförbrukning vi har. Och den ska vi aktivt jobba med att sänka. Det kan man göra antingen genom att installera nya ventilationsaggregat som har lägre förbrukning eller kanske installera solceller på taken, byta till LED-lampor. Det finns en palett av åtgärder att göra och det ska den här tekniska förvaltaren driva. Mm. Det handlar inte bara om förvaltning egentligen utan fastighetsutveckling kan man säga. Ja, men det är ju mycket så faktiskt. Och man ska inte bara sitta och vara reaktiv, utan måste vara proaktiv. Mm. Hur mycket kommer man ha med dig att göra? Rätt mycket, för att vi är ju ett litet team och jag åker runt på de olika kontoren och Marcus som är vår tekniska förvaltare idag i Växjö, vi hörs på i princip daglig basis. Jag är väldigt engagerad och tycker det är kul. Och prata inte bara om nya hyresavtal men också om hur vi kan fortsätta utveckla våra fastigheter på ett bra sätt. Du, det ska bli spännande att följa er tillväxtresa. Jättekul att prata med dig, Jakob. Och du, lycka till med den här rekryteringen. Tack så jättemycket.